Lektion 1. Laga mat tillsammans. Bacon, pasta och ost låter genomförbart. Hur lagar du baconet? Jag brukar hellre grädda den i ugnen. Det blir knaprigt och jämnt tillagat. Det är en jättebra metod. Det frigör även spishällen för andra ingredienser. Exakt. Medan baconet tillagas kan jag förbereda pastan och ostsåsen. Vilken typ av ost använder du helst till den här rätten? Jag älskar en kombination av cheddar och mozzarella. Det ger bra smak och krämighet. Det låter läckert. Jag kan redan föreställa mig hur gott det kommer att bli. Ja, och det är en snabb måltid att förbereda. Perfekt för en hektisk kväll. Låt oss laga det tillsammans någon gång. Jag vill lära mig din hemlighet för att göra den speciell. Lektion 2. Känslomässiga solnedgångar. Det är otroligt hur en enkel soluppgång eller solnedgång kan framkalla så djupa känslor. Absolut. Dessa stunder i naturen kan få oss att känna oss så sammankopplade och levande. Ja, färgerna och hur ljuset förändras kan vara hisnande. Det är som om världen stannar upp ett ögonblick, så att vi kan reflektera och uppskatta. Jag befinner mig ofta i tankarna när jag ser hur himlen förändras. Jag också. Det är en perfekt tid att tänka på våra drömmar och ambitioner. Naturen har ett sätt att jorda oss och påminna oss om livets skönhet. Exakt. Låt oss göra det till en poäng att se fler soluppgångar och solnedgångar tillsammans. Det låter underbart. Dessa stunder är tänkta att delas och vårdas. Lektion 3. Reseval. Du kan tänka dig att ta tåget. Det är ett naturskönt sätt att resa. Men är det snabbare än bussen? Jag vill maximera min tid. Generellt sett kan tåg vara snabbare, särskilt om de har färre stopp längs vägen. Det är bra att veta. Jag uppskattar komforten med tågresor också. Ja, du kan röra dig mer fritt och njuta av åkturen. Dessutom är det något nostalgiskt med tågresor som jag verkligen älskar. Exakt. De tillåter ofta vackra vyer som du kan missa på en buss. Låt oss kolla scheman och se vilket alternativ som passar våra planer bäst. Låter som en plan. Jag är spänd på att se vart denna resa tar oss. Lektion 4. Körlektioner. Lektionerna är mycket bra. Amy lär sig att köra bil och det är en värdefull färdighet. Absolut. Att ta ett körkort öppnar upp så många möjligheter till självständighet. Ja, och det ger henne friheten att utforska nya platser på sina egna villkor. Jag minns hur nervös jag var under mina körlektioner, men det var det värt. Det är vanligt. Det krävs träning för att bygga upp självförtroende bakom ratten. När hon väl har fått sin licens kommer hon att känna en stor känsla av prestation. Definitivt. Det är en milstolpe som många uppskattar. Låt oss stödja henne genom denna resa. Uppmuntran gör skillnad. Jag håller med. Här är det för att fira hennes framgång när hon äntligen får sin licens. Lektion 5. Hjärtkontroll. Han lyssnade på mitt hjärta, och det var en upplevelse. Jag trodde aldrig att det skulle kännas så personligt. Det låter spännande. Vad sa han efter att ha lyssnat på ditt hjärtslag? Han fick mig att hosta för att få ett bättre ljud, vilket var oväntat men ändå underhållande. Det är intressant hur läkare har så unika metoder för att säkerställa att allt fungerar väl. Ja, han ställde också några frågor till mig om min livsstil och eventuella symptom jag kan ha känt.
Dessa frågor är viktiga, eftersom de hjälper honom att förstå min allmänna hälsa bättre. Exakt. Det är otroligt hur mycket insikt man kan få av att bara lyssna på hjärtat. Det visar verkligen vikten av regelbundna kontroller för att upprätthålla en god hälsa. Jag gick därifrån och kände mig lugn och mer medveten om vikten av att lyssna på min kropp. Lektion 6. Familjeband. När det gäller familjen är en son värd så mycket för sin mamma, eller en pappa för sin son. Det är en djup koppling. Absolut. Dessa relationer formar vilka vi är och påverkar våra liv på otaliga sätt. Du måste bestämma när en mans samvete prövas. Det kan avslöja mycket om hans karaktär. Ja, moraliska dilemman tar ofta fram det bästa eller sämsta i människor, eller hur? Det gör det. Det är hur vi reagerar på utmaningar som verkligen definierar oss. Och de erfarenheterna kan stärka familjebanden och lära oss värdefulla lektioner på vägen. Exakt. Genom upp- och nedgångar kan familjens stöd vara otroligt kraftfullt. Jag tror att vårda dessa relationer är avgörande för vårt känslomässiga välbefinnande. Bra sagt. Det är viktigt att vårda och investera i våra familjekontakter. Lektion 7. Paris ankomst. Det var ganska frustrerande det som hände när jag kom till Paris. Allt verkade gå fel på en gång. Det låter stressigt. Vad exakt hände som gjorde din ankomst så kaotisk? Mitt bagage försvann och jag hade ingen aning om hur jag skulle navigera på flygplatsen utan det. Nej då. Det måste ha varit överväldigande, särskilt i en ny stad. Ja, jag kände mig desorienterad och orolig, men jag försökte hålla mig lugn och komma på saker. Det är en bra attityd att ha. Att vara positiv i svåra situationer kan göra stor skillnad. Så småningom lyckades jag få lite hjälp av flygplatspersonalen, vilket lättade på mina bekymmer. Det är bra att höra att du fick hjälp. Människor kan vara otroligt hjälpsamma när du frågar. Definitivt. När jag väl kom till mitt hotell började jag koppla av och njuta av den vackra staden. Lektion 8. Community Connections. Inom samhället såg han det som viktigt att hålla kontakten. Det är lika viktigt idag. Absolut. Att bygga starka relationer hjälper alla att känna sig stöttade och värderade. När vi isolerar oss går vi miste om samhällslivets rikedom. Ja, att vara engagerad i våra grannskap kan leda till underbara vänskaper och möjligheter. Det är också fördelaktigt för vårt mentala välbefinnande. Sociala kontakter är avgörande för lycka. Exakt. Att engagera sig med andra kan skapa en känsla av tillhörighet och syfte. Jag tycker att vi borde delta i lokala evenemang för att stärka de banden ännu mer. Det är en bra idé. Låt oss leta efter gemenskapssammankomster där vi kan träffa nya människor. Ja. Det är dags att vi omfamnar betydelsen av gemenskap i våra liv. Lektion 9. Bekymmer om pengar. Hej. Oroar du dig någonsin för pengar? Ja, det är ett vanligt bekymmer för många människor, särskilt med stigande kostnader överallt. Jag förstår helt. Att hantera ekonomi kan ibland vara ganska utmanande. Det kan det verkligen. Jag kommer ofta på mig själv med att budgetera för att se till att jag håller mig på rätt spår. Det är ett smart tillvägagångssätt. Att hålla en budget kan hjälpa dig att känna dig mer i kontroll. Exakt. Jag försöker spara lite varje månad för nödsituationer, för säkerhets skull.
Det är en klok strategi. Att ha ett skyddsnät kan ge sinnesro. Ja, och det är också viktigt att hitta sätt att njuta av livet utan att spendera för mycket. Jag håller med. Att balansera sparande med utgifter kan vara knepigt, men det är viktigt. Lektion 10. Motsatser. Motsatsen till svart är vit, och motsatsen till glad är sorglig. Det är fascinerande hur kontraster definierar vår förståelse. Absolut. Det är intressant hur motsatser kan förbättra vår uppfattning om känslor och färger. Om jag är på motsatt sida av rummet ger det ett annat perspektiv på vad som händer. Ja, avstånd kan förändra hur vi ser på situationer, både bokstavligt och bildligt. Det är en påminnelse om att sammanhanget är avgörande för att förstå våra erfarenheter. Exakt. Vi behöver ofta överväga olika synpunkter för att få en mer fullständig bild. Jag älskar hur att utforska kontraster kan leda till djupare samtal om livet. Jag också. Det öppnar dörren för förståelse och empati gentemot andra. Låt oss fortsätta diskutera dessa idéer. Det är upplysande att utforska sådana ämnen tillsammans. Lektion 11. Marknadsföringsmetoder. När det kommer till marknadsföringsmetoder kommer vi fortfarande att använda vissa traditionella metoder, men digitalt kommer att vara vårt fokus. Det är vettigt. Digital marknadsföring erbjuder så många möjligheter att nå en bredare publik. Exakt. Onlineplattformar tillåter riktade kampanjer som kan vara mycket effektiva. Och förmågan att analysera data hjälper till att förfina våra strategier för bättre resultat. Ja. Det är fascinerande hur tekniken har förändrat marknadsföringslandskapet. Jag tror att anpassning till dessa förändringar är avgörande för att förbli relevant i branschen. Absolut. Vi måste ständigt lära oss och utveckla våra metoder. Låt oss utforska de senaste trenderna och se hur vi kan implementera dem i vår strategi. Bra idé. Att hålla sig före kurvan kommer att gynna våra ansträngningar avsevärt. Lektion 12. Belöna utmaningar. Det låter utmanande. Men det kan vara givande och ögonöppnande på samma gång. Absolut. Att anamma utmaningar kan leda till personlig tillväxt och nya erfarenheter. Jag tror att det är där vi verkligen upptäcker vår potential att kliva ur våra komfortzoner. Ja. Att möta svårigheter lär oss ofta motståndskraft och anpassningsförmåga. Det är intressant hur utmaningar kan avslöja styrkor vi inte visste att vi hade. Exakt. Dessa ögonblick av att övervinna hinder kan vara otroligt tillfredsställande. Låt oss uppmuntra varandra att anta nya utmaningar när de kommer. Definitivt. Tillsammans kan vi stötta varandra i upp- och nedgångar. Jag ser fram emot äventyren som väntar oss. Lektion 13. Lära sig engelska. Har du hört talas om programmet som erbjuder 12 timmars engelsk lyssnarövning medan du sover? Ja. Jag har läst att den är utformad för att hjälpa elever att ta till sig språket undermedvetet. Det låter fascinerande. Föreställ dig att vakna upp med förbättrade engelska kunskaper utan att ens försöka. Exakt. Att lyssna medan du sover kan vara ett roligt och effektivt sätt att förbättra inlärningen. Jag undrar hur bra det fungerar. Det skulle vara intressant att se resultatet. Ja. Att kombinera passivt lärande med aktivt studerande kan skapa en kraftfull effekt. Låt oss prova det och se hur det påverkar våra språkkunskaper över tid.
Jag är exalterad över detta. Det kan vara en spelomvandlare för vår resa till engelska. Definitivt. Här är för att ta våra språkkunskaper till nästa nivå tillsammans. Lektion 14. Äventyr utomhus. Jag älskar känslan av vinden i håret när jag är utomhus. Det är uppfriskande. Absolut. Att vara ute kan vara så uppfriskande, särskilt på en solig dag. Ja, naturen har ett sätt att lyfta vårt humör och ge oss energi. Jag håller helt med. Det är något magiskt med att vara ute i naturen. Oavsett om det är att vandra, cykla eller bara promenera i parken så känns allt underbart. Exakt. Varje utomhusaktivitet ger sin egen känsla av äventyr och glädje. Låt oss planera en dag för att utforska en ny stig tillsammans. Det skulle vara en spännande upplevelse. Det låter perfekt. Jag kan inte vänta på att få känna den där frisk luft och frihet. Här kommer många fler utomhusäventyr fyllda med skratt och utforskande. Lektion 15. Smakfulla bidrag. Det är spännande att tänka på de smaker vi kan skapa med allas bidrag. Absolut. Varje person tar med något unikt till bordet som förbättrar den totala upplevelsen. Hur många kommer förresten? Ju fler desto roligare. Jag tror att vi har ett 10-tal konfirmerade och det ska bli en fantastisk sammankomst. Det låter perfekt. Med så många olika smaker kommer vi att ha ett fantastiskt utbud av rätter. Ja, jag älskar hur att dela mat kan skapa kontakter och väcka konversationer. Exakt. Det är ett vackert sätt att fira gemenskap och vänskap genom smaker. Jag kan inte vänta med att se vad alla bestämmer sig för att ta med. Det kommer att bli en härlig överraskning. Låt oss se till att koordinera så att vi inte får för många liknande rätter. Lektion 16. Marknadspreferenser. Hur är det med vår målmarknads preferenser? Jag tror att det är viktigt att förstå dem till fullo. De föredrar definitivt miljövänliga och prisvärda alternativ. Det har blivit en betydande trend. Ja, hållbarhet är nyckeln för många konsumenter idag. De vill må bra med sina inköp. Absolut. Människor blir mer medvetna om miljöpåverkan av sina val. Det är fantastiskt att se en sådan förändring mot ansvarsfullt köp. Det överensstämmer med våra värderingar. Exakt. Vi bör fokusera på kvalitetsmaterial som är både kostnadseffektiva och miljövänliga. Låt oss brainstorma några idéer som tillgodoser dessa preferenser samtidigt som vi behåller våra standarder. Jag tror att det kommer att skilja oss åt på marknaden och attrahera en lojal kundbas. Ja, att skapa produkter som resonerar med deras värderingar kan leda till långsiktig framgång. Lektion 17. Levnadsstandard. Det är fascinerande att diskutera hur levnadsstandarden i England har förbättrats sedan 1800. Verkligen. Framstegen inom teknik och sjukvård har haft en betydande inverkan. Ja, och det är intressant att tänka på hur människors dagliga liv har förändrats genom århundradena. Säkert. Snovs farfar gick inte långt i skolan, men han arbetade hårt för att försörja sin familj. Det är sant. Utbildning var inte lika tillgänglig då, och många förlitade sig på praktiska färdigheter istället. Det är inspirerande att se hur långt samhället har kommit när det gäller utbildningsmöjligheter. Absolut.
Tillgången till utbildning har öppnat dörrar för många som tidigare haft begränsade valmöjligheter. Det är en påminnelse om vikten av ständiga förbättringar och strävan efter framsteg. Ja, och det är spännande att tänka på hur framtida generationer kommer att fortsätta bygga på denna grund. Lektion 18. Håll dig till mål. Jag tror att det är lättare att hålla sig till en rutin när man har specifika mål i åtanke. Definitivt. Att ha tydliga mål gör att resan känns mer genomförbar. Jag borde ge det ett försök. Att sätta mindre milstolpar skulle kanske hjälpa mig att hålla fokus. Det är en bra idé. Att bryta ner saker kan göra processen mindre överväldigande. Hur lång tid tar det vanligtvis att se framsteg med den typen av mål? Det kan variera, men konsekvens är nyckeln. Även små förändringar kan leda till betydande resultat över tid. Det är vettigt. Jag ska försöka ha tålamod och fira små segrar på vägen. Ja, att uppskatta resan är lika viktigt som att nå målet. Jag känner mig mer motiverad bara av att prata om detta. Det är dags att vidta åtgärder. Lektion 19. Tillgänglighet i livet. Det är en spännande tid att vara vid liv, särskilt när saker och ting blir mer tillgängliga. Absolut. Framsteg inom teknik och medvetenhet gör livet lättare för många. Ja, från transport till utbildning. Det sker så många förbättringar. Det är underbart att se hur inkludering blir en prioritet i samhället. Exakt. Alla förtjänar lika möjligheter, och vi går mot det målet. Jag älskar hur samhällsinitiativ också spelar en roll i denna omvandling. Ja, gräsrotsinsatser kan utlösa betydande förändringar och inspirera andra att vara med. Låt oss fortsätta att stödja dessa rörelser. Det är avgörande för en ljusare framtid. Jag håller helt med. Tillsammans kan vi bidra till en mer tillgänglig och inkluderande värld. Lektion 20. Klassrumsmaterial. Vissa klasser kan kräva specifika material, men de flesta behöver bara grundläggande förnödenheter. Det är sant. Att ha det väsentliga kan göra stor skillnad i en elevs lärandeupplevelse. Ja, saker som anteckningsböcker, pennor och läroböcker är grundläggande för alla klasser. Och det är viktigt att se till att varje elev har tillgång till dessa grundläggande föremål. Exakt. Skolor bör ge stöd till de som behöver skapa en jämlik lärmiljö. Jag älskar hur samhällsprogram ofta går in för att hjälpa eleverna att få det de behöver. Ja, det är inspirerande att se hur människor går samman för att stödja utbildning. Låt oss fundera på hur vi kan bidra till dessa ansträngningar i vårt eget samhälle. Jag är med. Varje liten bit hjälper till att göra utbildning mer tillgänglig för alla. Lektion 21. Engagerande ämnen. Ja, jag tyckte det var ganska intressant. Det finns så mycket att diskutera om detta ämne. Vad är dina tankar om ämnet? Jag vill gärna höra ditt perspektiv. Jag tror att det lyfter fram några avgörande frågor som behöver mer uppmärksamhet i vårt samhälle. Absolut. Det är viktigt att engagera sig i konversationer som kan leda till positiv förändring. Jag håller med. Att skapa medvetenhet om dessa ämnen kan inspirera andra att vidta åtgärder. Ja, och det kan bana väg för innovativa lösningar på komplexa problem. Jag ser fram emot att utforska detta ytterligare och se hur vi kan bidra till diskussionen. Låt oss hålla farten uppe. Att dela idéer är nyckeln till framsteg.
Tillsammans kan vi väcka meningsfulla samtal som får resonans hos vår publik. Lektion 22. Naturens skönhet. Vilda djur är vanligtvis inte lämpliga för jordbruk, men de är idealiska platser att tillbringa en sommarsemester på. Det är sant. Naturreservat och djurparker kan erbjuda hisnande upplevelser. Ja, att vara omgiven av naturen ger en uppfriskande flykt från det dagliga livet. Det är fantastiskt hur vilda djur bidrar till skönheten i deras naturliga livsmiljöer. Absolut. Att observera dem i sin omgivning kan vara både spännande och lärorikt. Jag älskar tanken på att spendera tid utomhus, få kontakt med naturen och lära mig om vilda djur. Det är ett underbart sätt att uppskatta ekosystemen som stöder dessa djur. Dessutom uppmuntrar det bevarandeinsatser för att skydda dessa vackra platser. Ja, låt oss planera en resa till ett naturreservat. Det skulle vara en minnesvärd upplevelse. Lektion 23. Utforska Europa. Jag funderar på att resa till Europa. Det finns så mycket historia att utforska. Det låter fantastiskt. Europa är rikt på kultur och historiska landmärken. Jag har alltid velat se platser som Colosseum och Eiffeltornet. De är ikoniska. Varje stad har sin egen unika historia att berätta genom sin arkitektur. Exakt. Det skulle vara fantastiskt att gå genom gamla gator och känna deras historia. Dessutom gör maten och lokala seder varje destination ännu mer speciell. Jag håller med. Att uppleva olika kulturer kan vara så berikande och ögonöppnande. Låt oss börja planera detaljerna. Jag kan hjälpa till med forskningen om du vill. Det skulle vara jättebra. Tillsammans kan vi skapa en oförglömlig resplan. Lektion 24. Bekväma val. När du funderar på vad du ska köpa är det viktigt att fokusera på komfort innan du köper dem. Definitivt. Komfort är verkligen viktigt, särskilt för vardagsartiklar. Ja, oavsett om det är kläder, möbler eller till och med teknik kan komfort förbättra våra liv. Jag håller med. Ibland är det lätt att förbise komforten för stilens skull. Exakt. Att hitta en balans mellan estetik och komfort är nyckeln. Låt oss göra en lista över saker vi behöver, med komfort som vår prioritet. Det låter som en smart plan. Jag vill se till att mina val är praktiska och roliga. Ja, att investera i komfort kan leda till gladare vardagsupplevelser. Tillsammans kan vi fatta välgrundade beslut som verkligen uppfyller våra behov. Lektion 25. Ödmjukhet framför arrogans. Det är viktigt att närma sig livet med en anda av ödmjukhet istället för en arrogans som så ofta tillskrivs mig. Jag håller helt med. Ödmjukhet tillåter oss att få kontakt med andra på en djupare nivå. Exakt. När vi är ödmjuka är vi mer öppna för att lära och växa från våra erfarenheter. Ja, och det hjälper till att bygga genuina relationer baserade på respekt och förståelse. Jag tror att många blandar ihop självförtroende med arrogans, men de är ganska olika. Det är sant. Förtroende kan inspirera, medan arrogans tenderar att alienera andra. Det handlar om att hitta den balansen där vi kan vara stolta över oss själva utan att vara skrytsamma. Absolut. Att omfamna ödmjukhet kan leda till ett mer tillfredsställande och meningsfullt liv.
Låt oss uppmuntra varandra att utöva ödmjukhet i våra dagliga interaktioner. Lektion 26. Hydration för vandring. Vatten för vandringarna är perfekt. Jag ser verkligen fram emot att hålla mig hydrerad på vårt äventyr. Absolut. Korrekt hydrering är nyckeln till att njuta av alla utomhusaktiviteter. Jag håller med. När vi har tillräckligt med vatten ökar det våra energinivåer och håller oss fräscha. Ja, och det kan också förebygga trötthet och hjälpa oss att behålla fokus på leden. Har du packat dina vattenflaskor än? Jag vill se till att vi har tillräckligt. Jag har. Jag inkluderade också några elektrolyttabletter att lägga till vårt vatten för extra energi. Det är en bra idé. Det hjälper till att fylla på det vi förlorar när vi vandrar. Exakt. Jag kan inte vänta med att utforska det vackra landskapet samtidigt som jag håller mig hydrerad. Jag också. Det kommer att bli en oförglömlig upplevelse i naturen. Lektion 27. Träningsrutin. Hur ofta tränar du varje vecka? Jag siktar på minst 5 dagar i veckan. Det är imponerande. Jag försöker hålla mig aktiv också, men jag kämpar ibland för att upprätthålla en konsekvent rutin. Jag förstår. Det kan vara svårt att hitta tid, särskilt med ett fullspäckat schema. Ja, men jag har märkt att när jag prioriterar det så mår jag mycket bättre överlag. Det är så sant. Regelbunden träning ökar vårt humör och energinivåer avsevärt. Jag har försökt att införliva olika typer av träningspass för att hålla saker intressanta. Det är en bra strategi. Att blanda ihop det kan förhindra tristess och arbeta olika muskelgrupper. Absolut. Jag tror att jag kommer att gå med i en ny träningsklass för att lägga till lite variation till min rutin. Det låter som en rolig idé. Låt oss motivera varandra att hålla fast vid våra träningsmål. Lektion 28. Vekekenresor. Hej, jag tänkte ta en kort resa i helgen. Några förslag? Det låter som en bra idé. Vad sägs om att besöka en närliggande strand eller vandringsled? Båda alternativen låter tilltalande. Jag skulle kunna använda lite tid utomhus för att koppla av. Ja. Den friska luften och vackra landskapet skulle vara uppfriskande efter en hektisk vecka. Jag älskar också tanken på att utforska en ny plats, även om det bara är för en dag. Exakt. Ibland kan en snabb tillflyktsort föryngra vårt humör. Har du några specifika platser i åtanke som du skulle rekommendera? Det finns en härlig nationalpark inte långt härifrån som har fantastiska vyer och stigar. Det låter perfekt. Låt oss kolla vädret och planera vårt äventyr. Lektion 29. Marknadsäventyr. Lokala marknader är fantastiska, eller hur? Ja, de har en så livlig atmosfär fylld med färskvaror och unika produkter. Jag älskar hur varje marknad har sin egen karaktär, som speglar den lokala kulturen och samhället. Absolut. Det är ett fantastiskt sätt att stödja lokala bönder och hantverkare. Dessutom skapar variationen av mat och hantverk alltid en spännande upplevelse. Ja. Jag tycker om att upptäcka nya ingredienser och prova olika recept. Har du varit på marknaden i centrum? Jag hör att den har några otroliga leverantörer. Jag har. Utbudet av ekologiska frukter och handgjorda varor är verkligen imponerande. Låt oss planera ett besök tillsammans snart. Jag vill gärna utforska det med dig. Lektion 30. Friluftsaktiviteter.
Vilka andra aktiviteter gjorde du nyligen? Nåväl, jag vandrade i fantastiska berg förra helgen, och det var fantastiskt. Det låter otroligt. Utsikten måste ha varit fantastisk där uppe. Det var de verkligen. När jag stod på toppen kände jag mig så ansluten till naturen. Jag kan tänka mig. Att vandra är ett fantastiskt sätt att rensa tankarna och njuta av naturen. Ja, och det känns också givande att utmana mig själv fysiskt. Har du upptäckt några favoritvandringsleder som du skulle rekommendera? Absolut. Det finns en stig som leder till ett vackert vattenfall. Det är ett måste. Jag skulle gärna kolla upp det. Låt oss snart planera en vandringsresa tillsammans. Lektion 31. Hälsosam kost. Att minska ditt intag av processade livsmedel är ett bra mål. Absolut. Jag har lagat mat hemma oftare för att fokusera på färska råvaror. Det är fantastiskt. Att laga mat hemma låter dig styra vad som ska in i dina måltider. Ja, och det är också ett roligt sätt att experimentera med olika smaker och recept. Jag håller med. Att förbereda dina egna måltider kan vara så givande och hälsosammare överlag. Dessutom är det ett bra sätt att involvera familj och vänner i matlagningsprocessen. Definitivt. Att dela måltider kan skapa underbara minnen och kontakter. Jag tror att vi borde ha en matlagningskväll snart för att testa några nya recept tillsammans. Det låter perfekt. Låt oss planera det och ha lite kul i köket. Lektion 32. Vikten av sömn. Att få tillräckligt med sömn varje natt är avgörande för den allmänna hälsan. Tycker du inte? Bra poäng. Sömn kan avsevärt påverka vårt humör, energinivåer och produktivitet. Ja, när vi prioriterar sömn tenderar vi att känna oss mer fokuserade och pigga under dagen. Exakt. Jag försöker ställa in ett regelbundet sömnschema för att säkerställa att jag får kvalitativ vila. Det är ett smart tillvägagångssätt. Konsistens kan verkligen hjälpa till att reglera vår kropps inre klocka. Jag har också upptäckt att skapa en avkopplande läggdagsrutin hjälper mig att somna snabbare. Absolut. Det är viktigt att varva ner och förbereda våra sinnen för vila. Låt oss uppmuntra varandra att upprätthålla hälsosamma sömnvanor framåt. Ja. Här är till bättre sömn och allmänt välbefinnande. Lektion 33. Boka ett hotellrum. Hej, jag måste ändra min rumsreservation. Kan du hjälpa mig? Naturligtvis. Jag hjälper dig gärna med det. Vilka förändringar behöver du göra? Jag skulle vilja ändra mitt incheckningsdatum och eventuellt uppgradera till ett större rum om det är tillgängligt. Inga problem. Låt mig kontrollera tillgängligheten åt dig och se vilka alternativ vi har. Tack. Jag uppskattar din hjälp med att göra denna justering. Det är mitt nöje. Jag ser till att din nya bokning uppfyller dina behov perfekt. Det låter bra. Jag ser fram emot min vistelse, särskilt med uppgraderingen. Jag bekräftar allt inom kort och skickar dig uppdaterad information via e-post. Perfekt. Jag är tacksam för din snabba hjälp. Det gör planering så mycket lättare. Lektion 34. Utforska bussrutter. Håller med. Så låt oss studera busslinjerna ikväll och planera vår resplan för resan. Det låter som en gedigen plan. Det är viktigt att känna till de bästa vägarna för att maximera vår tid. Exakt. Jag vill se till att vi ser alla höjdpunkterna utan att slösa tid på transport. Definitivt.
Att planera framåt kommer att hjälpa oss att känna oss mer organiserade och mindre stressade under våra resor. Ja, och vi kan ta reda på de mest effektiva sätten att ta sig från en plats till en annan. Jag älskar hur vi kan kombinera roligt med smart planering. Det gör äventyret ännu bättre. Säkert. Jag är glad att utforska allt och få ut det mesta av vår erfarenhet. Jag också. Låt oss börja med att kartlägga vår resa ikväll. Jag kan inte vänta. Det här kommer att bli en oförglömlig resa.